här videon tänkte jag att jag ska visa mitt nya hus i Bloxburg. Som tog mig skitlång tid. Eller nej, det tog tid att bygga huset. Så nu tänker jag en liten house tour. Eller visa huset. Här är lite hus. Lite växter. Massa buskar, stenar, fontän. Den här fontänen var ganska fin tycker jag. Här har vi en golfbil som är rosa och lila typ. Som man kan kalla det. Jag tror att det var lite runt så här. Och så har jag till en sån här bil. Som kostar 90 000. Och den här kostar 65 000. Varför köpte jag två bilar egentligen? Två bilar. Här är lite gungor. Oj. Och här på andra sidan är en sån här fotbollsplan. Eller man kan sparka lite fotboll. Nu ska jag tänka, oj, vi tar inuti huset. En växt här. Här kan man, oj, varför här kan man sitta, menar jag. Här är hallan alltså. Här står, oj. Jag hittade ett bra par här. Ja, strömsamma, det står... Ja, nu ser jag väl. En vit matta. Och här... Varför är det toaletten bakom dörren? Om man... Men här är typ badrummet kan man säga. Inte så jättesnyggt, men det är någonting. Här är matbordet. Det här matbordet blev jag mest nöjd med. Här är ett sovrum. Väldigt svalt här. Enkelt sminkbord. Lite tavlor och sånt där. Ja. Så det var så. En liten lånalle. Det var ganska fint. Vänta. Vilken fin katt! Och just det, här är ett nytt rum som jag byggt till. Jag gillar att man kan se köket här från. Här är en säng, tv och grejer. Inte så jättesnyggt, men det är någonting. Vardagsrummet. Ja. Mitt rum och arbetsrum. Här sitter jag och arbetar. En lampa och lite sådär. Här är köket. Ja, där man kan laga mat och sånt här. Men det var allting som fanns i huset. Just det, här finns en sån där grej. Lite sån här kontra lampor. Vad fan är det här? men det var allting i den här videon. Det var allting som jag visade. Eller var i huset. jag vet, jag var lite... Och just det, jag ska visa en sak. En till sak. Ni får se min Roblox-gubbe. Jag ska visa en sak som jag... Blev glad över och som jag bor på julafton i julklapp. Alltså det snöar ute. Det snöar utomhus. Okej. Oj. Här har vi mig då. Så här sitter jag. Det här är mitt rum som jag ställde. Oj, jag har inte ens bäddat sängen. Där är min säng, jag brukar sova. Eller jag gör det i alla fall. Jag har inte sparsat mitt hår. Och här är min nya sminkspegel där, om ni ser där. Och här är min byrå där och mina kläder. Och garderob och skit. den här sminkspegeln, oj. Nej, som... det är så svårt att peka i kameran. För spegelvänt och grejer.
Sminkspegeln fick jag i julklapp som står där, om ni ser. Och så en till som jag fick, oj, är faktiskt julklapp, är faktiskt den här muggen. Den här muggen fick jag. Och den här är faktiskt ganska fin tycker jag. Det är bara en vanlig mugg typ. Vad fan står det här? Igår drack jag läsk, eller dricker jag den här. Igår för jag bara, den här är min helt egna mugg som jag fick. Ja, nej, så fin alltså. Jag var så där att säga ett svärord. Men det var... Eller är det fjärilar på? Herregud. Det är fjärilar på det här. Muggen. Och konstiga ansikten. Ja. Fjärilar. Ansikten och grejer. Skit. Ja. Oj. Är det inte mer jag fick? Just det, jag fick ringar. Det här är två av dem. Det är svart här mellan eller. Ja, typ två sidan. Jag brukar, den här brukar jag ha, oj, på den här fingret här, ja, och här, den här ringen, ska jag ha på den här fingret, tänkte jag, oj, jag måste fixa till lite, och sen bara, så, då har jag fixat ringar, glöm inte att prenumerera, och, följ med på Instagram. Så ha det så bra. Vi ses i en ny video som kommer imorgon. Så ha det så bra.